Hej och hallå. Hanna Berg heter jag. Och det här ska bli min videoblogg. Det här är första gången som jag säger någonting i den här bloggen. Och förhoppningsvis kommer det bli många fler. Tanken är att göra ett inlägg i veckan om något aktuellt ämne. Och ja, något av de ämnen som jag allra mest är intresserad av. Här främst droger, sexualpolitik, invandring och allmänna frihetsfrågor. Och idag så tänkte jag prata om just invandring. Det är ett väldigt infekterat ämne. Det finns egentligen två läger. De ena som anser att problemet är inte invandrarna, det är svenskarna. Och de andra anser att problemet är invandrarna och kanske framförallt de muslimska invandrarna. Samhället ignorerar det här och vi måste göra något åt det. Folk är trötta på politiker som inte ser sanningen. Jag skulle säga att jag tillhör kanske lite mer den andra gruppen, samtidigt som jag är liberal i grund och botten och anser att i det ultimata samhället så skulle invandring vara totalt fri. Vem som helst skulle få resa var man vill, bo var man vill och ingen reglering av invandring överhuvudtaget. Precis som jag anser att marknaden ska vara totalt fri. Vad vi har i Sverige idag är ett problem att de som kommer hit blir bidragsberoende. Och jag hörde, såg på Politiskt Inkorrekt, att Anders Borg har sagt att 50% av alla invandrare går på bidrag. Jag låter oss till att börja med inte förringa problemet. Idag har vi, om jag förstod siffrorna som redovisades här några dagar sedan korrekt, om de siffrorna som redovisades var korrekta, att ett socialbidragsberoende bland invandrare på 50%, över 50%. Och det jag tycker är intressant här, det är egentligen inte de invandrare som väldigt få ser som problematiska, det vill säga invandrare från andra europeiska länder eller från västvärlden överhuvudtaget. Det är ganska få som tänker på invandrare och så tänker man, ja, den där jävla dansken, han är ju ett stort problem, så alltså, ja, han går bara på bidrag, super, misshandlar folk och så vidare. Utan det som är problematiskt, det är ju framförallt utomeuropeiska invandrare. Anledningen att de är problematiska är för att det är så otroligt stor skillnad på många länder utanför västvärlden. Deras utbildningsgrad och skillnad i kultur. Vilket gör att när man kommer hit från Afghanistan eller Somalia till exempel. Det kan finnas otroligt stor skillnad såklart. Det kan finnas de som är från Somalia och från Afghanistan som har hög utbildning. Är läkare och så vidare, men de är i minoritet. De flesta som kommer hit, vågar jag gissa, har inte särskilt hög utbildning. De kommer hit, kanske analfabeter till exempel, kan inte skriva ens på sitt eget språk. Och så ska de konkurrera på en arbetsmarknad där 25% av ungdomar som är födda i Sverige pratar felfri svenska, har mer eller mindre akademisk utbildning, inte kan få jobb till 25%. Det säger sig självt att invandrare som kommer hit då, och då talar jag förstås om utomeuropeiska invandrare från länder som Afghanistan och Somalia, inte kan få jobb och blir bidragsberoende. 50% av dem, enligt Anders Borg. Och då är det liksom inte inkluderat just den här specifika gruppen utomeuropeiska invandrare, utan då räknar man dessutom in alla de andra invandrare som de flesta inte anser är ett problem. Jag är lite nyfiken på hur många procent av de invandrare som kommer hit som är utomeuropeiska invandrare som går på bidrag. Jag skulle våga gissa att det är mer än 50%. För jag tror att den gruppen i synnerhet har särskilt svårt att integrera sig. Invandringsproblem har ju funnits i hela kulturen i USA och så vidare. Har vissa grupper ansetts vara ytterst problematiska att integrera. Irländerna var sådana till exempel. Ser vi på filmer som Gangs of New York så är det ju inte somalier som lär slåss, utan det är irländarna som är det stora problemet. Det kommer från en konstig katolsk kultur, sysslar man med möjliga myskosaker och samhällsgrupper slåss, är illiterat och så vidare. Och visst är det så. Det sitter inte melaninproduktionen hur problematiskt man är att integrera. Det är inte en fråga om att man är svart eller att man är arab eller någonting sånt, utan problemet är helt enkelt att vissa kommer från länder där kulturen är sådan att det finns ingen sekularisering. Det finns väldigt dålig utbildning överlag, särskilt för kvinnor. Och den kultur man kommer ifrån tar man förstås med sig till land man flyttar.
spansk-svenskar bor med andra svenskar, firar svenska högtider, och alla som har varit utomlands en längre stund vet att ju längre man är utomlands, desto mer svensk blir man. Man tar med sig sina... Man firar kanske ännu mer i synnerhet de svenska högtiderna när man inte är i Sverige. För då är det extra viktigt att ha den här identiteten i en grupp av människor där man inte känner att man är en del. Och det är ingenting konstigt eller nödvändigtvis fel i det, men det blir problematiskt om ens värderingar går kors och tvärs emot det samhälle där man bor. Om man är från Egypten till exempel, där kvinnosynen är för jävlig, våldtäktsstatistiken är så hög så den finns typ inte redovisad, kvinnor förägnar vi antastade som den här. Det var en amerikansk reporter som var i Egypten och hon var i en demonstration. Folk var jätteglada, så det var ingenting sånt. Folk var glada därför att de hade lyckats bli av med den korrupta makten. Och det slutade med att hon var antastad. Och till slut var hon räddad av en grupp egyptiska kvinnor. Men vid det laget så var hon halvt söndersliten. Hon hade fått en armled. Hon hade blivit sina kläder totalt söndersliten, antastad. Och det berodde helt enkelt på att män i den kulturen anser att kvinnor som inte klär sig i typ burka är fri tillgång. Och det är ett synsätt som följer med. Man kan inte inbilla sig att folks kultur upphör när man kommer till ett annat land. Det ska snarare på så att kultursidentiteten blir ännu viktigare när man bor i ett annat land. Att känna samhörighet med sina landsfränder och så vidare. Så vad är min lösning? Som liberal och kanske mer libertarian, närmast anarkist, så skulle jag säga att sluta ge bidrag. Då löser sig problemet överhuvudtaget av sig självt. Det finns inga incitament att komma till Sverige om inte vi har ett rykte om oss att ta emot alla och vara mest frikostiga i Europa. Att komma hit så hjälper sossan med allting. Man får tolk, man får bidrag, man får boende. Allt ordnas av svenska staten. Har vi inte det rykte om oss kommer Sverige bli mycket mindre attraktivt ställe att resa till. För jag tror knappt att det är så att om man är uppvuxen i Afrika eller i Mellanöstern, att man känner att uppe i kalla Norden, där vill jag bo. För där är allting så likt hemma. Där skulle jag verkligen trivas. Det är knappast så att Sverige är ett attraktivt land på det sättet. Utan anledningen till att man väljer att komma hit är förstås att Sverige rykte om sig att vara ett land där mänskliga rättigheter är väldigt viktigt. Och när, framförallt då tror jag att bidrag ges frikostigt. Och det finns en god tanke bakom det. Det är inget konstigt i sig. Men det finns hundratals miljoner människor i världen som lever under miserabla förhållanden. Vi kan inte ta emot alla. Inte om vi ska ge dem bidrag. Då måste man ha någon slags utrensningsprocess. Man måste välja vilka ska komma hit och inte. Ja, de här hundratals miljoner människorna som skulle vilja komma till Sverige. Kan vi ta emot en liten promille? Vad ska vi sätta för krav på dem? Och det verkar alla vara överens om. Ingen säger att det är rasistiskt. Men det finns ett parti, Sverigedemokraterna, som anser att den här gränsen ska vara högre satt eller lägre satt, beroende på hur man ser det, hårdare åtdragen än vissa andra partier, och så spyr de just att de kallar det för rasister. Fast alla är egentligen överens om grundpremissen att vi inte ska ha fri invandring utom när det är Vänsterpartiet. Vi som vill ha fri invandring måste inse att det går inte att kombinera fri invandring med bidragssystem. Det är en ekonomisk ekvation som inte går att lösa. Därför att kommer man hit i en första generationen som är analfabet, inte har en utbildning och så vidare, då kommer man inte kunna bidra till samhället. Därför man saknar alla fördelar, eller alla förutsättningar för att kunna göra det. Som jag sa, man kan inte konkurrera med akademiker som är arbetslösa infödda i Sverige. Så det är första, andra och tredje generationen som det jämnar ut sig. Precis som det var i USA med invandringen där. De första generationerna som kom till USA från nya områden, de kunde inte integrera sig. Och man såg inte det nödvändigtvis som ett problem. Ja, det var ju ett problem, men det var ett problem som löste sig på sikt. Därför att andra och tredje generationen, de har läst språket, de har gått i skolan, man har blivit en del av kulturen på ett annat sätt. Det löser sig med tiden. Problemet är just första generationen som kommer hit.
Och där är just problemet att man inte har några förutsättningar att integrera sig eller att kunna konkurrera, utan man blir bidragsberoende. De begränsade resurser vi har tycker jag att vi ska vara rädda om. Om man inte är beredd att ställa upp på fri invandring och inga bidrag, då måste vi se över vilka vi tar hit, vad vi ger dem och låta de här pengarna verka så effektivt som möjligt. Jag anser att det är omoraliskt att använda 10 kronor i Sverige som kan göra mycket mer nytta i hemlandet, till exempel i Somalia, var man nu vill vända sig. Om 10 kronor kan hjälpa 10 människor, eller om 100 kronor kan hjälpa 10 människor i Somalia, så är det mer moraliskt rätt att använda de pengarna där än att låta de 100 kronorna gå till en person i Sverige. Och det är ju Sverigedemokraternas politik att det ska. Och jag tror det är därför så många som ändå är liberalt sinnade känner någon slags sympati med den politik som Sverigedemokraterna står för. Därför att det finns bara två val. Fri invandring, inga bidrag, eller strikt invandring, strikt synt bidrag. Allt annat är oansvarigt. Man kan inte som Vänsterpartiet säga att alla får komma hit och alla får bidrag, för att det går inte. Det funkar inte ekonomiskt. Och sen försöker man då skjuta i sank de här argumenten att invandrare är ett problem genom att blanda ihop utomeuropeiska invandrare med kulturellt lika invandrare som människor från USA och ja, Danmark eller ja, sådana länder som ingen tänker invandrare när de hör, vilket jag tycker är intellektuellt oärligt. De invandrare vi alla tänker på när vi säger invandrare, det är utomeuropeiska invandrare. Det är där problemen finns. Det är det vi måste fokusera på, och jag skulle allra helst se att bidragssystemen slopades, för det vore det liberala. Nu bor vi i Sverige, här har folk en förkärlek till bidragssystem och tanken att man ska ta hand om alla. Ta hand om människor, inte låta dem ta hand om sig själva. Varför jag ser det som totalt orealistiskt att Sverige skulle helt plötsligt skippa bidragssystem och säga att alla får komma hit. Men, ja, för att då skulle sossarna bli tokiga och skulle säga att det är lönedumpning. Ta hit massa människor som inte har någon utbildning. Vad ska de jobba med? Jo, de kommer ta jobb från, det blir ju lönedumpning då på de outbildade. Därför att det blir större arbetskraftspopulation. De konkurrerar om jobben, då sjunker lönerna för att fler är beredda att ta jobb som är dåligt betalda. Då blir facket tokiga och så vidare. Och i andra änden har vi då oss liberaler som inte har något problem med den sortens resonemang. Det är inget problem att lönen sjunker nödvändigtvis, utan det gör ju att pengar omfördelas till där det gör mest effektiv nytta. Så jag har inget problem med lönedumpning. Jag har inget problem med större arbetskraftspopulation som gör att lönerna sjunker i okvalificerade yrkesgrupper. Jag tycker att det är bra. Precis, det är därför globaliseringen är så bra, för att det gör att pengar fördelas där de är mest effektivt nyttjade. Men många grupper har problem med det. Framförallt kanske sossar, och jag skulle tro att även det är Sverigedemokraternas syn att det är problematiskt när löner sjunker för grupper som man menar sig värna. Så, vi har två lösningar. Vi har antingen låta folk komma hit som de vill, den liberala lösningen, ta bort deras bidrag, eller så har vi Sverigedemokraternas lösning. Det finns egentligen inga andra alternativ om vi ska vara ärliga för att ekvationen ska gå ihop. Ja, och det behöver vi välja. Hur vill ni ha det? Antingen så skyddar man sina egna och då får man Sverigedemokraternas politik. Eller så tar man bort bidragssystemen, låter de som vill komma hit och de får då försörja sig själva. När det ryktet sprider sig så att säga att Sverige är bekant med ett land där man inte får några bidrag, ja, då kommer inte folk välja att komma hit i första hand, utan de kommer söka sig till andra länder. De som kommer komma hit är de som har incitament som säger att men det är inga problem, jag kan åka till Sverige. Bara jag får bo där så tar jag hand om mig själv. Jag har utbildning, jag kan skaffa ett jobb, jag kan starta ett eget företag om jag så vill. Och det hör ju då ihop med förutsättningen att man har en liberal politik i övrigt. Att det är lätt att starta företag,
det är lätt att försörja sig själv, det ska vara små barriärer. Och staten ska inte så mycket hjälpa en som håller sig i vägen för folk och låter dem utnyttja sin egen potential. Det är den liberala lösningen. Jag överlåter till dig att fundera över vad du tycker är den förmodligen bästa lösningen. Sverigedemokraterna eller Liberalerna?